Hej, mitt namn är Mattias Bjärnemalm och jag kandiderar till Europaparlamentet för Piratpartiet. Jag står på plats nummer 5 på vår lista och jag hoppas på din röst. Jag har bestämt mig för att skriva på en deklaration från We Promise som handlar om digitala rättigheter. Där jag som kandidat lovar att ställa mig bakom en rad löften om vad jag ska jobba för i parlamentet för att säkra dina digitala rättigheter. Ett av de löftena, nummer 4, är att arbeta för att reformera upphovsrätten. Upphovsrätten idag är ett problem i världen. Den är förlegad, den behöver anpassas för den digitala verklighet vi lever i. Så att du och jag och alla andra kan dela med oss av kultur och kunskap fritt på nätet. Därför har jag valt att ställa mig bakom de här punkterna som WePromise.eu har tagit fram. Jag hoppas att du går och röstar i Europaparlamentsvalet. Gärna på Piratpartiet och gärna på mig, men framförallt att du röstar på någon som har skrivit under på de här viktiga punkterna för att skydda digital frihet. Tack så mycket.